Jag ska sätta in negativa tal i parenteserna så att likheten stämmer. Och Då får jag tänka på här att här har jag ett minustecken. Sätter jag ett minustecken här så blir det minus minus. Och det här blir ett positivt tal. Så Jag börjar med att sätta vilken siffra jag vill här. Till exempel siffran minus 3. Så Minus 3 och så sen minus, minus någonting ska bli 8. Så Frågan är då vilket positivt tal Ska jag använda för att om jag subtraherar 3 från det talet få talet 8. Och Det måste ju vara 11. För 11 minus 3 det är 8. Och För att få det här positivt så måste det stå minus 11. där. Minus, 11 minus, förlåt, minus 3 minus, minus 11 det är plus 8.